Ja, jag har suttit och tittat lite på morgon på lite olika inspelningar, Youtube-kanaler. En del som jag har följt ganska länge och som har hållit på länge och har väldigt proffsiga och fina filmer. Men så ser jag också de som är nybörjare men som faktiskt vågar att lägga ut och testa sig fram. Då tänker jag så här att det är väl egentligen det enda raka, det är ju att testa. Ja, så jag tänkte att jag ska prova lite jag också. Idag ska jag gå in till stan. Jag bor alltså på Frösön och jag har väl cirka 5 kilometer till stan, och går jag över isen som ligger fortfarande kvar så blir det lite kortare. Så idag ska jag ta vägen över isen, för jag gissar att när det nu börjar töa så här så kanske det inte kommer vara möjligt att gå, utan man kommer att ta bort markeringarna. Och jag är ganska feg, så att och det kanske är bra. Man ska inte vara för modig när det gäller isar, men jag kanske är lite onödigt feg, men idag ska jag i alla fall gå. Det är superfint väder ute, solen skiner och det är sådär, vad var det nu, 4-5 grader varmt. Så jag tror att det kan bli en skön promenad. Så ni ska få hänga med en bit på den. Så får vi se om jag får till en film av det här. Ja, då var jag på väg till stan. Det ser varmare ut när man är inne när man kommer ut faktiskt. Det är lite vind idag, men solen skiner. Så det blir nog en bra promenad i alla fall. Jag tänkte att vad skulle säga det om ni tittar på det här, att vi är inga som bor året runt i våran husbil eller våran VW-buss, utan vi bor i den på somrarna när vi är ute och reser, för vi gillar ju att resa. Men däremot så är det en året runt bil, så vi kör den året runt. Och vi har en som vi har haft då i 25 år och som fortfarande rullar och som har tagit oss på otroligt många resor. Men vi gillar verkligen det här enkla busslivet, och när det börjar bli mot våren så drar det otroligt. Under 1,5 år nu så har vi hållit på att bygga på en ny gammal VW-buss med lite annan inredning. Jag har åkt mer i Sverige, och det är ju på grund av corona förstås. Så har vi inte gett oss iväg. Och det har gjort att men vi har sett att det kan vara bra att ha tillgång till köket på ett enklare sätt än vad det har varit när vi har haft kök, som vi har köket i den gamla bussen. Så vi får se, vi har ju inte testat den än. Och den är inte riktigt klar än. Och nu när det är snö och fortfarande is så är det möjligt att gå över isen. Vi har bott här, eller jag har bott här ute ska vi väl säga, i 25 år. Och ja, det här har varit min väg till jobbet. I stort sett varje dag, antingen har jag gått eller cyklat. Och här uppe så är det ju så att om det har snöat så är gångvägar och cykelvägar faktiskt nästan först i ordninggjorda och plogade, så att det är aldrig några problem att gå. Man prioriterar det för att man vill att folk ska vara ute mer, ha ett miljötänk, inte kanske köra bil så mycket och röra på sig, och det är faktiskt många som gör. Det är många också som vintercyklar här, och
Det här är en del av det som var Frösöklinikerna då. Alltså ett gammalt mentalsjukhus. Idag så är det företag som finns här och det finns förskola och det finns skola och lite allt möjligt. Som ni ser så är det lite isigt idag, så att det är bra med dubbar. Alltså vilken uppfinning den som kom på det. Dubbar och ryggsäck. Det är väl bland de bästa uppfinningarna när man ska vara ute i naturen. Jag ska bara visa, där framme har vi Östersund. Det är väl cirka, kanske 1 kilometer över isen, inte riktigt. Och som jag snurrar så har vi slalombacken här. 1 av 2. Det kan man väl kalla nära till både stad och skidåkning. Det finns till och med bänkar för den som av något skäl behöver vila. Och varför inte sitta ner och njuta. Så lite längre bort här så är det öppet vatten under gångbroarna. Så det kommer nog inte dröja allt för länge innan man stänger av den här gångvägen. Alltså man går ju här på egen risk även nu, men isen är ju fortfarande väldigt tjock. Men det är klart, fortsätter det töa så här så kommer det till slut att stängas för i år. Här ser man hamnen. Det är ju inga båtar där mer än den båten som går ut till Verkön. Den står ju infryst hela vintern. Och här framme så har man något som heter Vinterparken. Man kan sitta här efter hela kanten på bänkar. Man har gjort skridskobana för barnen. Ja, kanske vuxna med. Det finns möjlighet till vinterbad. Man har solstolar och grillplatser. Så på helgerna här är fullt med folk. Idag är det lite folk här. För att det är ju en vanlig arbetsdag. Det här är del av hamnen. Och nu är jag på väg hem igen. Det här är alltså medvinden. Där man både kan åka skridskor och spark och promenera. Och den är 1 mil lång. Den utgår från Badhusparken och bort över, försvinner bortanför bron där. Så 1 mil, 2 mil fram och tillbaka om man vill göra en riktigt lång tur.
Men jag genar över här nu. För att komma upp på land igen. Otroligt skön dag. Det är väl nu säkert, ja det måste vara 9-10 grader varmt säkert. Och sen solen på det. Här var jag uppe. Det är jättefint. På sommaren är det suveränt fint också. Storsjödjuret. Så här kan man spana efter det på sommaren. Och här finns det bord att sitta. Om man har fika med sig. Sen så är faktiskt en plats där man lite nu och då ser husbilar och campingbussar som står. Det finns ju inga faciliteter, men det är ju en gratis parkering och det är ju fantastisk utsikt. Vi ser. Kan det inte vara så mycket bättre, tänker jag. Nu är jag snart hemma. Har gått min runda. Idag blev det väl sådär, ja, 8-9 kilometer kanske. Och man njuter ju av våren. Härligt. Jag har försökt filma lite grann. Ska se om jag kan sätta ihop det här till någonting sevärt. Vet inte. Men jag tänker att man börjar någonstans. Och sen får vi se. Jag tror att det är så här att jag kommer mest att filma när vi är ute och reser med våran VW-buss. För det är väl det som jag själv tycker är roligt när andra filmar och berättar och hur de reser och vad de gör och vad de tittar på och sådär. Så att jag tänker att det är väl det jag också känner att jag skulle kunna tänka mig att dela. Men det här får bli ett litet smakprov. Och för er som inte har varit i Jämtland och kanske inte varit här när det är snö, så det går faktiskt att vara här när det är snö också. Särskilt den här årstiden som vi kallar den 5:e årstiden. Så välkomna till Jämtland! Jag kan berätta också att den här gångvägen som jag har gått större delen av vägen, förutom när jag gick över sjön, det är också en bit utav Sankt Olofsleden som går ifrån Sundsvall och upp mot Norge, Trondheim.
Så här brukar man se lite vandrare lite nu och då. Den går ju ibland så här i bebyggelse, ibland genom skogen, ibland på små stigar. Men en bit av leden har jag gått. Ja, många gånger. Här står alltså bussen som ska bli våran nya husbil. Vi ska få se mer av den sen, men så här ser den ut. Och om ett par månader så hoppas vi att vi är på rull med den. Nu ska jag gå in och se hur det går för mekanikern i garaget. Och få önska er en glad påsk. Med sol och mycket gemenskap. Hej då!